Perioden 1830 till 1930 utvandrade 1,3 miljoner svenskar till norra Amerika. Sverige tillsammans med Irland och Norge hade flest emigranter i relation till befolkningsstorleken. Och även om anledningarna till att emigrera skilde från person till person så var ekonomi och demografi de viktigaste faktorerna för svenskarna. Mellan 1810 och 1880 hade Sverige en enorm befolkningsökning och det var främst de egendomslösa på landsbygden som ökade i antal. Sverige industrialiserades också sent och jordbruket var inte moderniserat. Det fanns helt enkelt inte möjlighet för människor att försörja sig. Småland, Öland, Värmland och Dalsland var med dess stora befolkningsökning och svaga industrialisering exempel på områden med stor emigration till det USA som befann sig i högkonjunktur. Före upphävandet av den svenska förordningen konventikelplakatet 1858 var religionsförtrycket även en anledning till att emigrera. Emigranterna var inga flyktingar. Flytten var planerad med ett nät av emigrantagenter och stora rederier som livnärde sig på just emigranttrafiken. Och när utvandringen väl fått fotfäste i en socken fortsatte den ofta i generationer. Före det amerikanska inbördeskriget 1861-1865 var det knappt 15 000 emigranter från Sverige till Amerika. Den första stora vågen av emigranter var nödårsemigrationen 1868 och 1869. Hungersnöden tryckte ut svenskarna till Amerika och Abraham Lincolns Homestead Act 1862 som innebar att jordbruksmark delades ut nästan gratis till nybyggarna hjälpte till att locka. Den första emigrationsvågen präglades av familjeutvandring och de flesta blev farmare i Mellanvästern och svenskstaten Minnesota. Under massutvandringen på 1880-talet var det i huvudsak unga män och kvinnor som istället bosatte sig i städerna. I relation till många andra länder som Italien och länder i Östeuropa var det en mycket stor andel kvinnor från Sverige som emigrerade. De flesta åkte med prepaid tickets som skickats hem av släktingar i Amerika. Många av kvinnorna blev hembiträden. The Swedish housemaid var ett välkänt begrepp i svenskstäderna. Och männen, de blev byggnadsarbetare, de jobbade i slakterierna men även som rallare och skogsarbetare. Det växte också fram speciella svenskstäder. Många av dessa städer hade en Swedtown och en snusgata med svenska affärer och restauranger. En förutsättning för massemigrationen var den tekniska utvecklingen från segel till ångbåtar och järnvägsnätets utbyggnad. England hade nästintill monopol över passagerartrafiken, vilket innebar att i genomsnitt 8 av 10 svenska utvandrare reste över England. Först 1915 öppnade svenska Amerikalinjen passagerartrafik mellan Göteborg och New York. De flesta emigranterna åkte från Göteborg till Hull, vilket tog upp till 2 dygn. Mellan Hull och Liverpool låg en dagsresa med tåg och efter några dagars väntan i emigranthärbärge i Liverpool gick man ombord på Atlantångaren som 10-14 dagar senare anlände till New York. Många av emigranterna hade redan löst tågbiljetter för vidare färd in i landet. De första emigranterna kom till Castle Garden som öppnade 1855 och som skapade en bättre organisering av mottagandet av emigranterna. Snart skulle allt fler emigranter komma till New York från hela Europa och behovet av en större mottagningsstation blev stort. 1892 öppnade Ellis Island. Här väntade hälsokontroller och intelligenstester. Väntan kunde vara i flera dygn även om det för de flesta bara tog några timmar. Efter första världskriget skärptes reglerna för att komma in i Amerika ytterligare och kvoteringslagar infördes. Börskraschen på Wall Street 1929 och den efterföljande depressionen gjorde att emigrationen avstannade. 1930 var det första året med fler återvändare till Sverige än emigranter till USA. Och med det så ser vi också slutet på den nästan 100-åriga emigrationsepoken.